du med mig, Jonteborg? Idag så är det dags att släppa en video eftersom det är söndag. Klockan är 18.00 och ni har väntat, jag har väntat, han har väntat på att pissa på oss eftersom det regnar och det är ett jävligt pissigt väder. Men det kan inte stoppa oss, för idag så är det dags att köra släp roulette. Ni som inte har sett det, det är nämligen att jag har min keps på mig, som ni kan se. Men i kepsen så har jag fyra olika objekt som jag kan bli släpad av. Och man vill ju inte bli släpad av dem. Eller så kan man se det som att en av dessa grejerna har jävligt mycket tur att den slipper träffa den här järnkinden. Så det är bara att köra igång. Vi tar bort lilla kepsen, skakar, ni ser här. Här är fyra lappar, där är inte mer. Ja, de hoppar ut här. Oj, alla vill bli tagna. Men vi slänger in dem igen. Ja, det är jag själv som har skrivit som, så jag vet ju exakt faktiskt vad det står på allihopa. Vilken jag hoppas mest på, det vet vi inte. Vilken ni hoppas på, det vet ni inte. Men, vi ser. Jag blundar, skakar och attackerar. Jag tog denna först. Vi ser. Ja, jag har då röstat på... Här. Lysrör. Nej! Holy moly! Alltså det var den värsta som finns här. Så den kommer ni få se i slutet. Men nu så ska vi gå till studio 2 där borta och köra den första grejen. Se hela videon nu, glöm inte att tumma upp och lämna en kommentar. Tror ni att lysröret klarar av att möta den här stålkinden? Det får vi se i slutet. Just nu så ska vi gå till första grejen. Let's fucking go! All right, som ni ser, lysröret blev taget först, men vi knycklar ihop den och lägger den i fickan. Så det är bara tre kvar. Och det är inte lönt att stå och snacka, för vi alla vill ju bara se vad det är som händer. Där trillade den ut. Vi tar den då. Den bara skakades ut. För fan, livet valde timmar helt enkelt. Så vi ser. Golvmopp. Ah, en golvmopp. Det ska stå blöt golvmopp. Men jag tänkte att jag började skriva blöt eftersom det regnar. Ja, fattar ni poängen? Fattar ni poängen? Let's go. Vi drar till hörnan där det är smackduell. Vem tror ni vinner? Jag eller golvmoppen? Mi amore, mi amore. Let's fucking go. Woo! Man kan tro att jag är poolarbetare, men det är jag inte. Vi bara fixar till golvmoppen. Det ska vara en saftig jävla smäll. Det ska vara mitt framför näsan. Jag mitt framför näsan. Sånt är fysiktest när de släpper kula. Bara att denna kommer att fladdra mig i nyllet. Det blir bra då. Ja, jo, det måste bli. Så du bara träffa med den knytan. Ja, nej. Nu åker dig. Du är redo. Jag är redo. Golvmopp redo. Kör vi. Oh shit! Jesus Christ! Jag har en helt jävla vattenfylld! Oh shit! Ah, det är det sjukaste, det kommer bara bli sjukare! Vi har ett lysrör och vänta oss! Holy shit! Alltså det enda jag hör i mitt huvud, det är någon som... Alltså det var verkligen bara... Alltså, oh shit! Ah, alltså har ni sett alltså örat här inne? Alltså, välkommen till badpalatset. Ni kan bara in där och bada, för det är så jävla mycket vatten. Shit, alltså holy moly vad gött det. Alltså, ja, det här är, alltså man blir helt så här upphypad, vet inte vad man ska göra. Men det jag vet vad vi ska göra nu, det är att välja en ny lapp. Vet vad vi gör? Jag gör så här bara. Jag kastar fram kepsen, och så ser vi, och Jeppe får peka på en. Oj! Välj! Den. Denna? Ja. Säker? Ja. All right. Alltså den här blir eliminerad. Nu ser vi trampar på den. Så att... Vad som än står på denna, ni ser, jag har inte öppnat denna. Vad som än står på denna, så kan jag inte välja denna. Vad som än står på denna, så kan jag alltså inte välja den. Så att ingen bara, han fuskar, han valde för... Man bara, shut the fuck up, vet du. Nu ska vi köra en. Kvast. Den är hårdare, så det är ingen blöd smäll. Så den är fortfarande så här, det är en sån vanlig kvast, ni vet när man går med sån liten... Sån, vad heter skopa och sån. Minikvast. Skitsamma, ni fattar precis vad det är. I min storlek så är det en full-size kvast. Men jag vet inte för er andra. Vi har ingen aning vad detta är på den här lappen. Eller ni vet inte. Jag vet. Vill ni se mer släproulett så tummar ni upp den här videon. Så kommer den, samma grej, vara med på nästa video. Den här var 100 gånger bättre än det där. Den där har nålar på sig. Förstår ni då? Det gör du inte. Ingenting. Ni tänkte att jag skulle ha det här runt näsan va? Men det tycker inte jag är så kul. Fattar ni?
Men varför vi på lite mjöl är för bättre slow motion effekt. Ni fattar alla själva. Ni kommer säkert skriva någon i kommentarerna. Det är sån där säkerhetsmjöl som skyddar som har extra protection så kvasten blir mjuk. Jag lovar, det finns alltid kommentarer till allt. Men här träffar man ju med hela den. Men här är det viktigt, träffa inte örat Jeppe. För då har vi tinnitus gånger två. Men det märker vi ju om du säger tinnitus gånger två. Ja, då vet vi att vi har fått det gånger två. Ja. Men jag är redo, let's go. Jag är redo. Jag är redo för the battle. Är du det? Ja. Ja, jag känner det. Okej, okay, men när han kommer då? Ja. Okej, vi kör. Koncentration, fokus. Fokus. I'm ready. Fan, vad du fokuserar. Ja, jag tänkte nu jävla spelar det. Man vill ju... Nästan som att man skulle lura. Jag kände det kittlades. Okej, nu kittas det inte längre. Håller du huvudet på plats? Ja, huvudet är på plats. Ja, kör vi. Ja. Alltså jag kan säga, det blev kolosseum i skallen alltså. Det kändes som X2000 för den träffade halsen samtidigt som den här. Mycket bättre än X2000 tinnitus, men alltså halsen, det känns som att jag... det känns som att den träffar här, först här, alltså de bladen, och sen det hårda skiten på skiten träffar här. Så det känns som att någon gjorde så här på dig. Aj, fuck, vad fan. Ja. Det känns som att någon gjorde så. Alltså bara kom fram till det bara. Jag kan inte bli exakt varje gång. Vet du. Holy shit. All den här träningen har byggt upp till ett final moment. Så har ni, fan om man inte prenumererat på den här kanalen nu. Då måste ni fan ta och göra det nu. Alltså annars går ni miste om massa bra grejer. Ni väljer själva, jag ska inte tvinga. Ni gör vad ni vill och jag gör vad jag vill. Och det är så livet ska vara. Men nu är det dags. Lysrör. Alltså den är sjuk. Vilken jävla pinne. All right, då blir det dags för finalen. Lysrör vs min kind. Enkel match säger jag. Givetvis, protection i örat så att den inte kommer in där. Och viktigast av allt, safety goggles. Det är också jävligt viktigt faktiskt. Glasbitar in the ice. Not so nice, som de säger på spanska. Vadå? Det är sant. På spanska? Ja, har du inte hört det? Nej. Nej, det är så, som de säger. All right, jag är redo och detta är grand finale. Lämna en tumme upp och lämna en kommentar vad du tyckte om just den här videon. Och glöm givetvis inte att prenumerera. För det kommer bara bli sjukare, sjukare och sjukare. Då kör vi. Ja. Oh shit! The safety protection saved my eyes. De gick alltså raka vägen sönder. Holy moly! Vilken jävla smäll! Tack som fan för att ni har tittat, så ses vi i nästa video. Ha det bäst! Ja då! Vad ska du? Jag vet att jag ska tillbaka hit faktiskt.